trädgårdsarkitekt som grundade Parkteatern för 67 år sedan, Holger Blom. Och det var han som han gjorde i ordning de här parkerna i Stockholm och tyckte att det var, ja, men om parkerna är stadens lungor så vill man att det ska hända saker där. Det här är inte fråga om diplomati, utan en krigmakeri. Det kan vara detsamma. Det kan andra syssla med. Vi har många olika föreställningar, vi har många olika genres. Vi har klassiker, Figaros bröllop, spelar i parken. Vi har mycket dans, Kungliga balletten kommer. Gunilla Heilborn kommer med Potatisland och vi har streetdans. Och vi har som tidigare också en satsning på barn och familj. Clownen Manne turnerar och vi har tre olika barn- och familjeföreställningar under eken på vår scen mellan Gröna Lund och Junibacken. Jag är faktiskt stolt över mixen i programmet i år. För att göra en repertoar är alltid en blandning av vad man verkligen vill visa och pengar och tid och massa andra omständigheter. Men jag tycker att väldigt många av de grupper som jag verkligen ville ha till parken har kunnat komma i år. En del teman är svårare i parken. Parkteater är sommar, det är tillsammans under bar himmel, det är lite picknick, vi vill ha lite kul. Vi kan gärna ha någonting som är angeläget och viktigt, men de där föreställningarna som behöver ett slutet rum och tystnad och inte, där man, som inte klarar av luftballonger, fiskmåsar, barn som äter glass, de kan faktiskt inte spela på Parkteatern, för att det gör man ingen en tjänst. Sen måste det inte allt vara komedi, utan det kan faktiskt vara angeläget också. Inte för att inte säga att komedi också kan vara angeläget. Det händer väldigt mycket knäppa saker faktiskt på teatern. Vi hade just en kurs i krishantering inne på teatern. Och de historier vi har varit med om på Parkteatern är ju helt annorlunda än inomhusteater. Just för att vi är i ett offentligt rum. Det kommer både människor som har planerat att komma dit och människor som bara råkade gå förbi. Folk tycker väldigt mycket om Parkteatern. Alla vill att Parkteatern ska komma till dem och spela den dag som de är i Stockholm. Och man blir också förbannad om vi inte är i liksom runt hörnet. Därför är jag väldigt glad att vi kommer ut så mycket i sommar.